Nobody won't tell me the world. And I wrote a... Besluten right om ett helvete. Johan eller vad fan var det? Galen! Hallå motherfucker. We move, boy. We move, ba. Somebody wants to fuck us. Somebody once fucked us behind in our ass. Oh, you don't get a lump, that ain't up the score! Fan! Du har fucking aimbot! Jag skämtar inte, hon har aimbot! Hon siktar inte ens någon gång! Du siktar inte ens på mig, Olof! Olof, kom och rätta mig! Down Sky! Resting för en looting, Olof! Ja, jag ska bara ta den här grappling sen resa det. Jag tar skaren då. Du tar skaren. Jag tar skaren då. Japp. He. Ni är inte rutinerade bakom. Vad sker? Vänta, hur kunde jag behöva reflänga? Wait a minute. Nu har vi båda en skarre. Bips och grejer. Tommy, ja. Ni är lugnt, jag har två minis till. Har ni tjockan av? Alltså jag tänkte att Noel skulle... Ja, just det, du var min drog. Hallå, har du har någon av min shotgunna på? Shotgunna på? Ja. Jag har 13 till pump, så jag kan ge det lite, så jag kan ge det 4. Vänta, ska jag snacka med eller minis, hörni? Hörni, ska jag snacka med eller minis? Jag vet inte. Anton, har du med eller minis? Och ni har... Och Noel har inte heller. Då tar jag väl bara minisen då. Det är... Men det är ju för fan en läggkista här uppe. Läggskål, Olof! Holy shit! Jag bara joinkar upp den med min grapple. Jag har alla svar. Alltså Anton, varför? Jaha, du menar så, ja. Men kan du snälla sätta marken så, tack. Nej, jag bara pratar med Kirkgrass. Det går inte så jättemycket snabbare, alltså. Hur lång range har grappling? Då är den härifrån. Ooh. Är det ammo? Nej. Anton, har du ammo? Hur sa du? Ja. 25. Oh, vänta, ligger en XP-coin här? I like that.
now I got 58. Where are you from? Face K, sup dude, what's up? Where are you from? What's up, fake face K? Jag bara, what's up, fake face K? Vänta, hur vet du att det är fake? Okej, kolla, det kan vi kolla. Det måste vara fake, det kan inte... Olof, kolla. Ja, men varför skulle face K komma in på en svensk... Ja, men han vet väl inte Sweden. I'm from Sweden. Det står, titeln är inte svensk någonstans. Jag besöker kanalen. Jag prenumererar på honom, what the fuck? Men han har 13 prenumeranter. Varför prenumererar jag på honom? Han kanske har kommit in förut. Han kanske var på sån här sub för sub. Det här fejkkontot. Alltså han gör ett konto man får en sub på det, sen slutar han använder det. I'm watching random streams. Okej. Okay. Well, good for you! But unlike you, I don't give a shit, när jag skämtar! Du måste ju säga det! I kidding, för han fattar inte. Ja, I'm kidding. I had to use a bomb over there, boys. But I'm still not sure if he's Swedish or not. I think he's Swedish, actually. No, dude. My dude, it's a very big fight over here, but my last year, boy. Knock out. And he like it's all he get out of. Ooh, a sniper. Ooh, a sniper. Ah, where's the loot? Oh, I must have shot the ammo. I must have found the other one. I'm rebooting! Död! Så, ja boy! Jävla vad har inte jag någon matt kvar? Okej, fuck. Han är tjockarna, men alltså jag har fortfarande ingenting. Oh my god, I had a drum gun! Nej, eller jo, jag har fan tjockarna, men jag har fan... Jag har asmycket tjockarna och så. Jag har fem. Vad heter det? Hörrni, har någon AR-ammo däremot? Har någon AR-ammo? AR-ammo, hörrni? More people incoming, guys! Hörrni, har någon AR-ammo? Kolla. 170. Ja, gärna. Kan jag ta? Nej, du kan få. Tackar. Jag har nämligen en drum gun, så jag kan gärna behöva det. Ha! Hallå, lockade havet! Fuck, hur skedde det? Alltså, kan jag snälla sluta ta fall? Åh, oh, jag fick killen för det, let's go! Wee. Det där tackar jag inte nej till. Kan jag ta det där medlet? Du har ju one way med. Okej, jag vill fan ha den där snipern, alltså. Anton, du kan ta grapplen. Anton, du kan ta grapplen. Anton, du kan ta grapplen. Jag ska ta sniperna. Vi kan. Ah, jag droppade helt enkelt. Jag kan göra lite. Det är sådär. Och sen så droppar jag så. Jävlar, det kommer en helikopter. Fan vad jag hatar helikopter. This car is so overpowered. Och jag taggar han som sitter på den lite. Fucking wreck guy.
Alltså min loot kan typ inte bli bättre så här. Min kan bli bättre men den är fortfarande bra. Vad heter den? Mythic Scar. Oh, jag håller ju två mates. Jag tror det håller Minis. Legge Sniper. Let's go. Jag tror det håller Minis men jag håller mates. Jag håller i 6 Minis. Jag håller 2 mates. Lady of the... Kommer inte den typ 8 eller 9 någonting emellan? Det där var en killstil från Bexen. Han tog going right into the loot med sin grappler och sånt. Cause I don't care. When I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. Jag kan hålla i med det. I can't. Håll dig med det, Razian Olof. Yes. Nu har jag 3 med. I don't care. Eller Anton, vet du vad Detroit Become Human är för spel? Nej. Okej, okay, det är ett asbra storiespel. Det ska jag köpa. Du köper för mycket spel, du är inte spelare. Jo, det gör jag definitivt. Om du skulle sälja de spelen, då hade du fan haft typ 5000 spänn. Ja, men det kommer jag aldrig göra i mitt liv. Men du hinner inte spela alla, jag svär. Du har ju typ 100 spel. Jo, jag hinner spela alla. Jag har redan hunnit spela alla spel jag har nu på... Det har jag gjort för aslänge sen. Det gjorde jag nästan så jag kan köpa jättemånga spel på en liksom, gång och spela. Till exempel jag har typ såhär två spel som jag spelar nu liksom. Ja, jag spelar dem inte varenda dag, men jag spelar spelen alltså väldigt mycket fortfarande. Jag spelar inte liksom varenda spel jag har varje vecka. Det är inte jävla många som gör det. Och de köper inte spelen för att göra det heller. Vad köper de för då? För att kunna testa ut och se ifall det är kul och att de har råd med och de har inget annat att köpa. Det låter väldigt onödigt. Att köpa det och sen testa det. Eller så bara köper man det själv och sen spelar man det och sen så... Om man inte har något annat att slösa pengarna på. Ja. Ja, men om man inte har något annat att slösa pengarna på, eller? Vad sa du? Om man inte har något annat att slösa pengarna på, eller som mig? Det finns jättemycket man kan köpa som är bättre än spel. Nej, jag vill inte ha så mycket mer. Jag vill inte ha så mycket mer. Var det revival? Ja, sniper ammo. Ja, det behöver jag inte. Det var 700. Jävla mycket ammo vi har sammanlagt i hela. Men när det kommer folk här, vad fan? Och jag sitter och tar medikit här. Nej, men det är träd där, det är träd där. Det tar bara fan. Hörrni, jag har medikit, jag har medikit. Åh! Jävlar! Vilken tal! Helvete! Jag får ingen cred! Nej, skämtar. Jag gjorde överhuvudtaget ingenting förutom att spamma honom med en drumgun och en pump. Så jag ska inte säga. Ja, åh, det
Min loot är också helt insane. Ja, samma. Åh, Nokia, Nokia där framme. Där. Jävlar, nu går han på det. Hörrni, kom! Kom här, kom här. Bra. Där. Vi har... Nej, nej, de har inte inledning. Bra, Anton! Fuero! Skiting och rätta! Ja, bra, ja, bra. Alltså vi har så jävla skit ut. Hundra. Knockout. Det är en påfäll. Han är så död. Men vi pushar och han är... Det är vi mot tre. Det är vi mot tre. Jag fick fyra. Nice! 18 bomben, den är ändå fin alltså. Ja, visst, vad fint det. Ja, klipp upp det och lägg på YouTube, det var just joking bra, is you are. Ja, men visst, jag kan lägga ut på YouTube. Hej, hallå YouTube! What's up? Och hej då. Hörrni, jag kör sista grejen.